för när jag med eget. Det är nämligen så. Är det någon som har varit på en av våra konserter förut? Då vill jag bara säga för er som inte har varit det. Nu kommer en av de farligaste grejerna på hela jävla konserten. Det är nämligen så att när jag springer åt det här hållet, då springer alla med mig. Jag ser redan nu några snubbar som står med gelerade friller, några tribal-gantningar och tror att ni kommer slippa springa. Ni kommer...